Medvetna om vad det är som brukar ske bakom det som synes ske. Säg dem att allting är okej. De absolut inte har någon anledning att gå runt och oroa sig. I det fallet kan de lita helt och hållet på polisen och på mig. Jag menar det, jag brukar väl aldrig vara den som far med osanning. Säg, det vill säga det alldeles. Säg inte som det är. Inte nu när hon är med. Håll henne utanför så ni inte kan se vad det är som brukar ske bakom det som synes ske. Säg henne att hon kan skriva vad hon vill, så länge hon inte luskar reda på något som hör kulissen till. För då är det klart att då kan vår vaktapparat inte sitta still. Men jag menar det, så länge hon skriver om kändisar och annat tjafs, så får hon i stort sett skriva vad hon vill. Men jag menar, det vill säga, shh, säg inte som det är. Absolut ärliga svar. Det är en komplicerad maktapparat, den här vi har. Det är kanske inte meningen att den ska kunna förstås av dig och, jag menar, alla och en var. Det vill säga det alltså. Så förbannat och vara sådär väldigt negativ, utan istället lugnt och stilla invänta våra besked och direktiv. Vi är ju ändå de enda som kan se det här i sitt enda rätta perspektiv. Det vill säga, säg inte som det är. Inte nu när teve är med. Håll folk omedvetna om vad det är som brukar ske bakom det som synes ske. Säg dem att allt är bara bra. Alltihopa är egentligen precis som det ska vara. Jag menar, någon form av förtroende för regeringen, det måste man väl ändå ha. Vi har ju bäst själva om vi handlar demokratiskt, va? Ja, eller det säger. Säg inte som det är. När allihop är med. Håll folk omedvetna om vad det är som brukar ske bakom det som synes ske. Men du där bakom det som synes ske.